1 plus 5 är en anti-gay-grupp. Gruppen får en beställning på ett mord. Sen dömer de 5 andra homosexuella till döden. Vad vet du egentligen om dina föräldrar? De hade varit gifta i 40 år. Då har man inga hemligheter kvar. In Sweden, God does not exist. That country predicts the end of the world. Modus. Nytt avsnitt onsdag klockan 9 i TV4.